Så där, nu har jag ett nytt projekt här igen. Det här är en motor från en Yamaha Aerox. Och det jag ska göra på den här, det är inte min motor, kan jag säga direkt. Jag har ingenting med variator i moppeväg då. Det jag ska göra är att anpassa den för den här Stage 6 RT95 cylindern. Vi ska på med ett större membran. Så det ska modifieras lite i spacern här och även ner i motorn eventuellt. Gissa på att det kommer behövas. Det ska fräsas lite där vid motorfästet. Det ska fräsas lite här inne så att remmen får plats med oversize grejer. Det verkar vara utan massa smuts och skräp. Den är 46,975. Det här räcker nog en tumstock till, för det här är inte så noga. Det är en 12. 12 blir jättebra. Bra, då ska vi montera ihop igen. Har vi inte? Vad fan är de? Vi har ju inga centreringar. Det vill jag ju ha till det här. Så där, 2 stycken stumpar och en 12-as axel bara. 9 mm hål valde jag. Inte kolla att de går i botten ännu. Det kanske är... Ja, det är säkert skräp där inne. Vi provar igen. Nu. Verkar vara 51,5.
Så, 2 stycken lager dummies. Sådana har inte jag haft, så tänkte då kan jag väl göra några. Det är bara, om ni aldrig har sett sådana här, så det finns att köpa. Det är bara för att man ska ha någonting att sätta istället för lagret. Någonting som är lätt att montera dit och bort. Just när man håller på med testmonteringar. Så den passar, den glider in i blocket men den glappar inte, och samma på veven. Väldigt lite, några hundradelar gissningsvis. Tillräckligt i alla fall för det här. Det är mest bara för att när man väl har tagit upp diametern här, man har fixat med diametern på vars cylinder och kolv ska ner, då kan man montera i veven, montera dit kolven och kontrollera att kolven går fritt. Fantastiskt. Var fan får den nu då? Ja, längst bak. Där. Jag kan inte snurra. Den passar värsta bra. Det är någon som har fyllt på med smörjfett i den här motorn och jag hela tiden har rör i det. Det blir jättebra. Kommer man centrera på den här ringen när man spänner upp den i fräsen. Ja, centrerar man där på och sen fräser man upp. Så nu har jag mätt färdigt på motorblocken. Och jag har tagit bort skruvstycket ur rent fräsen. Och så har jag tillverkat lite uppspänningsanordningar här. Lite
sprickor och rörstumpar och sånt där och mätt ut vad vi behöver så att det ska gå smidigt nu att montera upp allting. För det är inte som alla kanske tror att man bara slänger upp grejerna i fräsen och så funkar det. Det tar lite tid. De här till exempel, det går inte att köra, vanligtvis är det M14 i fräsen och de grejerna har jag här nere. Men M14 går inte igenom ett 10 mm hål. Så jag har fräst, och den här blev ju lite skadad. Kanske ska visa på en som blev bra. Jag har gjort några T-spårsmuttrar med M10-gänga istället. Det finns ju såklart att köpa med M10-gänga, men då är de ju fysiskt sett mindre också. Så jag vill ha den här storleken med M10. Och jag har inget T-spårs. Man kan ju köpa på metervara en T-stång och bara gänga, borra hål och gänga så är det klart, men det har jag inte. Men nog om det, nu monterar vi upp och börjar. Och min plan är att montera upp båda halvorna bredvid varann och klocka in på ena, nolla och sen klocka in på andra och skriver upp de koordinaterna. Då behöver jag inte hålla på och växla mellan hylssjuck och ursvallningshuvud och ställa in allting på nytt varje gång, men 2 gånger. Så att det här blir nog smidigare. Den här var ju värst av dem att spänna upp också. Man måste ju ha den såklart att stå så här. Men då sticker de här ut så den kan ju inte stå plant. Och jag tänkte på att bara sätta en plåt som är tjockare än det här så att den vilar mot det här. Men det är så lövtunt gods så jag törs inte spänna på det här. Eller alltså lägga en plåt mot det här och sen spänna ner typ genom det här hålet. Det känns som att jag kommer spräcka det. Så då måste man vara så här noga med att man får inte spänna för hårt för då spräcker man det. Men spänner man för löst och så börjar man fräsa så börjar hela den här fara. Det är inte heller kul. Så jag har gjort en annan lösning. Den här kommer vara mot det här hålet här, så kommer jag ha en skruv här igenom. Och på grund av de här 2 gjutningsmärkena så hamnar den snett om jag sätter in den hela vägen så här. Den hamnar upp på dem. Det är inte mycket, men det är nog mycket för att jag inte ska vara nöjd. Så jag sätter den så här på kanten. Så om ni ser att den hänger ut väldigt långt så är det därför. Jag använder bara det här. Nu måste jag skriva upp koordinaterna. Jag har ju en sån här digital mätutrustning. Och nu håller jag på att köra här. Men den här är ju min 0 och 0. Så nu när jag kör här så måste jag gå mot kanten där bak. Och så skriver jag upp 17,76. Och sen går jag till den här kanten på den här sidan. Och skriver upp vad jag får. Och så måste jag räkna ut vars mitten är då. Och sen samma åt det hållet. Och då notera vars koordinaterna hamnar. Och där, nu borde jag ha centrumen till de där. Jag kommer stoppa upp en indikatorklocka och dubbelkolla att det faktiskt stämmer. Men att börja med en sån, det tar mycket längre tid än att bara köra så här från början. Åtminstone för mig. Så ja, och om ni undrar om den här, sånt här är ingenting som finns original på en sån här maskin från 50-talet. Utan den har jag monterat själv. Annars har man såna här graderingar, skalor på vevarna. Och så måste man gå efter det här, och ska man ha finare än det då måste man montera en indikatorklocka och köra bordet mot den för att veta att man har rört sig 1/100 eller vad man nu ska röra sig. Så den där är guld värd. Just här är vi på 0, går vi tvärs emot. Här är vi på 0, just där. Här är vi på plus 1/100 och där är vi på 0. Så att det är så nära vi kommer till mitten. Och så nog är det inte, men jag var nyfiken på hur nära vi kom.
3,5 hundradel behövde jag flytta från vad kantavkännaren sa. Ja, den börjar just toucha där. Vanligtvis när jag ställer den här excentriskt så pass mycket som den är nu, då brukar jag sätta en motvikt. Men jag kan inte det nu, för nu har jag ju verktyget i den som är längst hit. Så jag kan inte sticka in någonting här och skruva fast det. Så ja, om jag inte rondellar av den här, men jag tror det är en dum idé. Nu ska jag köra den här diametern tills den är nära på att vara färdig. Sen kör jag nästa och sen justerar jag ursprungshuvudet en sista gång och sätter rätt diameter på båda så att båda får samma. Där. 0. Så. Det är någon oskriven regel, den kan aldrig stanna vars man vill. Vi gör rent. Det är 76,505. 1, 2 och 3. Så. Den stannar till och med på rätt ställe. Ja, vi är på 5000 delars millimeters över dimension, så nu får det plats lite mer färsk gaser i den där.
Jag skulle säga att det där är så nära vi får det. Vi är på kanske 4-5 tusen delar fel. Så. Och så här noga är det inte, men jag har köpt sån här mätutrustning så då är det kul att använda den. Kanske viktigast av allt innan man tar loss det här nu från fräsen. Så. Nu sätter jag något fel håll ner, men det är bara för att den är inte lika lång på tändsidan. Så annars tar den i fräsbordet. Det där ser ju riktigt bra ut. Perfekt. Perfekt! Perfekt. Oj, vad fint det blir. Nu har jag ju bara fått med 2 skruvar här. Så jag ska se om inte jag har några fler sådana här. För jag vill nog stoppa fler än 2 i alla fall här. När jag ska ta upp diametern här. Så att det hålls ordentligt ihop. Så nu har jag hittat några fler. De 2. Och sen sätter vi bara med vanlig sexkant skalle på resten. Som ni ser så är den här ganska svår att ställa upp, den här motorn. Så vi kommer få köra liggande åt det här hållet. Och så kör vi horisontal fräsning istället. Det jag ska kolla nu först och främst, det är att den här packningsytan för cylinderfoten, den mäter jag på och kollar att den hamnar spikrakt åt det hållet. För annars kommer jag ju borra hålet snett mot den, och det är inte det som kunden har beställt av mig. Så jag ska undvika det. Där är vi på 0 och den står på 5. Och här borta är vi på... Ja just det, vi är 1, vad blir det där? 1,65 ungefär millimeter fel. Och vi är längre upp där, okej. Vi är på 6.
Jag undrar hur den här ytan här är mot cylinderfoten. Det här är mest för att jag är nyfiken. Vad hamnar vi på där? Det ser bra ut. Det ser mycket bra ut. Ja. Så nu har vi ett jättefint hål att centrera på jämfört med att försöka göra det runt alla överströmmare. Noll. Ja, det skiljer på sin höjd 200 delar. Det är alldeles godkänt för vad vi gör. Har du klagomål, Oliver, då kan du säga det till någon annan. Undrar om jag har underskattat storleken på det här jävla ursvarvningshuvudet nu. Jag tänkte att det lätt får plats. För det sista som får hända, det är att man startar och så krockar den i bordet. Vi har 33 mm så vi kan öka diametern med 66 mm. Jag tror det är väldigt lugnt. Det där är 0. Om man kollar i instruktionerna när man får med cylindern så ser man att vi ska ha 58,4 till 58,5 mm i diameter, 6,5 mm djupt. Och sen går vi vidare ner till 19 mm, totalt sett då 19 mm med en diameter på 53,7 till 53,7 till 54. Det är toleransen man har här. Så högst upp måste vi göra utrymme så att cylinderkjolen får plats, och här nere måste det göras utrymme så att kolven får plats. Nu måste vi prova olika varvtal tills vi hittar det högsta vi kan köra på utan att hela maskinen dansar iväg. Det här går bra. Nästa steg blir 285. Då börjar hela maskinen att gunga. Så vi sänker och ser om det blir bra ändå. Vänster, höger och vänster.
Det är 53,80. Jag är inte säker på om det syns så bra, men 53,80 ganska så exakt. Om den här nu visar rätt, men absolut tillräckligt rätt för det här. Vi har ju ändå ganska stor tolerans. Vi har 04, 08, 1,2, 1,6 och 2 millimeter tar vi där på diameter. Allt mellan 40 till 45 är godkänt. Och vi är på 45. Perfekt. Det blir fel. Jag tänkte, den får plats jättebra så här. Vad fan, ska den sitta åt det hållet? Vad är det som saknas? Är det rätt kolv?